Naken-Janne! Mycket bättre, mycket bättre. Man blir pedofil. Det är så! Ja, vad sa jag? Nu kommer chipsen. Vi pedofil. Här inne som ni kan se gömt alla barnen som är rädda för fufflopedofilen. Det här. Yeah. Ja, vad det nu det här kan kallas som har samlats på dessa konflikt. Ni ser det här spektaklet som finns på de här. Ja. Kan mycket väl vara Fredsos. Okay. Vad tror Erik? Jag kan knäppa fingrarna. Se kuken på.